Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Nu är vi i 1.4, Triangelsatserna, och det här är baserat på allting i boken M-matematik 3C. Vi ska börja med varje satsen, så om du vill följa med så är jag i sidan 22 för att börja med. Okej. Tänk dig den här triangeln då. Allting som vi har gjort innan har någonting att göra med rätvinkliga trianglar. Men nu är det, tänk om det inte är rättvinklig. Hur ska vi leta efter area på den? Okej. Då ska vi titta på areasatsen. Så om vi kallar den här höjden som är h. Vi har gjort likadant på den här innan, i sinus och cosinus. Men vi gör det här så. Så har vi sinus h. A menar jag är lika med H genom C. Så för att räkna den här H där nu då, så H är lika med C sinus A. Och arean är hela tiden basen gånger höjden genom 2. Så för arean för den här triangeln är B multiplicera med höjden då, som är C sin A genom 2. Så som du har sett nu, om jag vet den här vinkeln och dessa två sidor och vinkeln emellan, då kan jag använda multiplicera sidorna och den vinkeln dividera med 2. Okej. Vi ska titta också om den här vinkeln som jag vet. Så har jag sinus C är lika med H genom A och H är lika med A sinus C. Så arean på den triangeln är basen är ju B multiplicera med A sinus C L genom 2 eller AB sinus C genom 2. Så om den här vet du inte den här, men du vet C, den här vinkeln, då kan du multiplicera de sidorna AB och den som mellanliggande vinkeln då, sinus av den. Om vi gör en deduktiv sätt att göra, så det kan vara om det här som finns, så multiplicerar vi AC sinus B genom 2. Så vad säger areasatsen då? Areasatsen kan vara A är lika med B multiplicerat med sinus A. Den som mellanliggande vinkeln. Förlåt för det. Eller vi har också AB sinus A är sinus C genom 2. Eller AC sinus B genom 2. De är likadana allihopa. Okej, det kan hända också att din triangel ser ut så här. Vi ska bara prova en av dem om det stämmer, den här delen. Det vet vi den vinkeln. Och om vi vet den där vinkeln, så den här vinkeln är 180 minus A och höjden är 90 grader mot basen, så den här höjden. Så arean är fortfarande basen gånger höjden genom 2. Men höjden vet vi inte, så vi ska räkna den. Så sinus 180 grader minus a är lika med höjden genom c. Och då har vi höjden är lika med
sinus 180 grader minus o i en het cirkel och multiplicera med simmenet. I enhetscirkel så vi att sinus 180 grader minus en vinkel är lika med sinus A. De är lika. Där vi gått igenom innan. Så det betyder att den här också si multiplicerar med sinus A. Så om vi räknar arjan så har vi basen multiplicerar med höjden si sinus A genom 2. Så det spelar ingen roll om din triangel ser ut så här. Då tar du bara den här då. Arjan på värde på den vinkeln. Eller den här vinkeln. Eller den här vinkeln. Det beror på vad som finns i uppgiften. Och det är likadant. Vi fick likadant här. BC sinus A. Genom 2. Det är många som meddelar. Nu ska vi titta på några exempel. Beräkna triangelns area. Så har vi 2. Enligt ariasatsen så multiplicerar vi den. 28 multiplicerar med 22. Multiplicerar med den mellanliggande mellanliggande vinkeln dividerar med 2. Så om jag tar den här som 11 då, så att det blir lite enklare, så har vi 28. Multiplicerar med 11. Multiplicerar med sinus 105. Så area på den här nu är cirka 297,5 kvadratcentimeter. Där har vi exempel till. Nu har vi 46 som är mellan. Så har vi arean på den är 3,8 multiplicerar med 4,1 multiplicerar med sinus 46 genom 2. Så om jag skulle, så det blir enklare, den här är 1,9. Så om vi multiplicerar 1,9 multiplicerar med 4,1 multiplicerar med sinus 46. Så får vi area på den är 5,6 kvadratcentimeter. Vi fortsätter. I en triangel är två sidor 5 och 6. Hur stor är den mellanliggande vinkeln om triangels area är 7,5? Så har vi 5 multiplicerar med 6 multiplicerar med sinus v. Dividerar med 2 är lika med 7,5. Så om vi tar den här då, då har vi 3 där. Där är 15. Så om vi dividerar båda led med 15 så får vi sinus v är lika med en halv. 0,5. Kom du ihåg sinus vi 0,5 eller en halv? Det betyder att det är arcsinus och sen sinus vi är lika med sinus arcsinus 0,5. Utan att använda miniräknare så vet vi att vi är lika med 30 grader. Om du kommer ihåg exakta värden
Vi kan repetera lite här. Det är 60. Det är 30. Vi är 1, 2. Ruten över 3 där. Så ser du att sinus av 30 är en halv. Okej. Här, bestäm längden av DC om rektangens area är 2,5. Om vi kallar den här för x. Och det här är likben. Det måste vara den här är också x. Så har vi x multiplicerat med x sinus. Och den här vet vi är den. Har vi 180 grader subtraherat med 30. Så har vi 150 grader. Så det är 150 grader. Är lika med 25. Så 150 är ju 30 också. Sinus 30. Den här är också sinus 30. Det är samma sak. Sinus 180 minus 30 är sinus 30. Om ni kommer ihåg det. Därför att sinus 180 grader minus v är samma sak som sinus v. För att repetera lite. Så vi vet att sinus 30 är 0,5. Så har vi x upphöjt till 2 multiplicerar med 0,5. Genom 2, förlåt. Då tar vi. Det blev lite konstigt där. Så. Dividerar med 2. Så om vi multiplicerar båda led med 2 nu, vi börjar med den. Så har vi x upphöjt till 2 multiplicerar med 0,5 är lika med 50. Om vi dividerar båda led med 0,5, så vet vi att x upphöjt till 2 är lika med 100. Tar vi roten ur av båda, så har vi x är lika med 10. Centimeter. Så 10 centimeter är det här. Och det här också. 10. Vi fortsätter med den här exempel då. Vi har bestämt talet A så att triangels area blir 24 kvadratcentimeter. Så arean som vi har lärt oss. Så har vi A multiplicerar med A och delar med 4. Sinus 150 grader genom 2 är lika med 24. Så vi multiplicerar båda led med 2. Och sen vi dividerar med 0,5. Därför att sinus, ja, vi gör det sen. Jag ska inte stressa. Så har vi A upphöjt till 2 och därmed 4A är lika med sinus. Det är ju multiplicerar med sinus 150, förlåt, det är 30, samma som 30, vi har gått igenom den förra gången, här. Då har vi 0,5, och det här är ju 48. Det där har vi med 0,5, 0,5. Så har vi A upphöjt till 2. Och där är 4A. Är lika med 96. Så drar vi båda led med 96. Då har vi A upphöjt till 2. Och där är med 4A. Så drar vi med 96. Och då kan vi är lika med 0. Då kan vi leta efter värde på A. Så har vi PQ-formel. A är lika med negativ pi är ju 4 genom 2. Och därmed så tar jag med 4 genom 2. Upphöjt till 2 så tar jag med 96. Negativ 96. Så har vi negativ 2. Och därmed så tar jag med. Där har vi 2 upphöjt till 2 är det 4 och där har vi 96. Så har vi negativ 2 och där har vi 10.
Så vi har två möjligheter. Vi har nej, bara en möjlighet. Jag tänkte på att det är negativ 10. En möjlighet som är 8. Så den här blir 12 och den här är 8. Så om vi har 8 multiplicerat med 12 multiplicerat med 0,5 genom 2. Och det här är ju 6. Så har vi 48 multiplicerat med 0,5. Då får vi 24 som finns där då. Då är den här, ja, det är ju centimeter. Där den här är rätt. Då så, den där som är ariesatsen, sidan 22 till 24, då kan du gå till de sidorna och göra uppgifter 14.01 till 14.13. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.